Jag ska göra den här beräkningen. Då får jag göra en parentes för täljaren här och en parentes för nämnaren när jag ska beräkna. det Så parentes 5,7 subtraherat med 1,2 slut parentes dividerat med och så sen minus 2,2 minus 3,8 sådär och resultatet blir då minus 0,75. Om jag inte använder parentesen här så kommer jag att få något helt annat svar som inte är korrekt.